Ställ några frågor så ska jag berätta. När var du först här i Meten då? Första gången jag var här. Ja. 1937. 36. Jag tror, för jag döptes i Allhelgona. Okej. Okay. Det finns en bild från parken här ute när farmor stod och höll i mig. Okej. Okay. Då tänkte du vilket trevligt område. Ja, här ska jag bo när jag tänkte inte alls. Nej, det hade jag ingen aning. Det var vår mor som började tjata om det. Att när farmor dog så skulle vi ta över. Men farmor bodde här från början? Från huset, ja, var ni inte, min far köpte det här för 2500 kronor. Okej. Okay. Till sina föräldrar. Till sina föräldrar? Mm. Nej, men och till farmor och farfar. Okay. För de bodde på Åsögatan i okay. Så här gammal, du vet, med dass på gården. Ja, just det. Ja. Och då var det lite bättre med rinnande vatten här och vattentoalett och sånt. Ja, sådana lyxgrejer. Och det kunde de, ja, det var lyx för dem när de flyttade hit. Och så att första gången var jag nog här, 37 kanske, när jag döptes. Jag är ju född mitt i sommar, va, så och det här är någon vårbild eller något sånt där. Okay. Så jag skulle gissa 37 först. Okej. Okay. Jobbade dina farföräldrar med? Min farfar var postiljon, som det så okay, fint det vill säga brevbärare. Ja. Och farmor var ju hemmafru, det var ju alla på den. Ja, just det. Nej, men sen vet du, hade jag ju en faster som hette, men hon råkade ut för en sån här överraskande barnafödsel. Jaha. En kar som kom från Orsa, okay. Berättade min kusin. Och så han bodde ju här i... Resultatet av det här? Ja, resultatet blev att farmor tog hand om honom. Och faste Gertrud flyttade ihop med någon annan posttjänsteman, Lidensson. Jag träffade honom. Vem? Lidensson. Ja, just det, Lidensson. Abbe, just det. Han kommer han ihåg. Ja, men han var gift med min faster och de hade lägenhet. Han spelade munspel. Ja, han trodde att han kunde en massa. Men det var bra att han berättade vad han hade spelat. Alltså, ja, vi var måttligt imponerade. Ja, men sen köpte ju min dotter hans lägenhet. Alltså. Jag har varit mycket okay. Hej Lars-Olof. Ja. Får komma och ta några nötter eller jordgubb eller något. Jaha. Okej. Okay. Så Abbe är liksom din, vad ska jag säga? Ja, han blev väl morbror. Farbror. Nej, farfars. Gertrud var ju syster till pappa. Ja, just det. Okej. Så att, och den här mannen från Orsa har jag aldrig träffat. Men kusinkort bodde ju här och han är ju den som är avbildad här nere med all en av barnfotografierna. Så står det Kurt Ganning. Han tog vårt efternamn och inte sina föräldrar stod på något sätt. Okej. Okay. Och han sitter här nere på okay. Barn. Någon av barnbilderna står att han är kusin till mig. Nu dog han förra året, tyvärr. Men är han född här liksom, eller? Ja, det kan man nog säga. Ja. Jag tror att farmor tog 27. Och vad hette han för någonting då? Kurt Ganning. Kurt Ganning, okej, just det, ja. Så att, så är det. Så att jag menar, nog har den här, vår släkt varit här väldigt mycket. Ja, precis. Och era lägenheter, det är liksom släktens, det som din pappa köpte då? Det kan man väl gott säga att du gjorde, men för 2000. Han köpte inte sina föräldrar och hans barn har problem med den sen småningom. Ja, just det. Ja, den som först gifte sig utav min bror och mig skulle få lägenheten. Och då gjorde min bror det. Okej. Ja, det var sagt så. Jo, men ja. Det var ju tätt. Det var min mor, hon styrde väldigt. Hon styrde lika väl som min hustru, så jag är... Så var han det kvinnor som styr. Ja, så det var därför du valde. Ja, det vet jag. Nej, det tror jag, hoppas jag att ni får. Men så är det. Så din bror bodde här först liksom då, eller? Ja. Jo, han bodde här. För farmor dog vid 93 års ålder. Någon gång. Slutet på 60-talet. Eller början på 60-talet kanske.
Och då flyttade min bror hit när han var nygift. Okej. Okay. Och så fick de en dotter som jag blev gudfar till. Och hennes 50-årsskiva var vi på förra helgen. Okej. Okay. Och nu bor hon i Skövde. Ah, ja. Så jag har en 50-årig, och då säger alla, gud, har du ett gudbarn som är 50 år? Men jag var ju 27 år gammal när hon kom. Ah, ja. Och min bror var 25. Så ja. Det var väl rätt normalt. Ja. Ja, ja. Men sen dog din bror, eller vad hände med honom? Nej. Ah, ja. Nej, men han fick ett barn till sen, och då blev den där lägenheten för liten. Sen har Ann-Marie och jag köpt grannlägenheten, den lilla ettan med kokvrå som finns i 15 här. Ja. Och där alla väl har köpt in sig på en extra lägenhet skulle jag tro. Ja, just det. Så nu har vi tre rum och ungefär 100 kvadrat istället. Den gamla var på 75 kvadrat. Det var en stor lägenhet här. Det var nog den största som min far köpte, skulle jag tro, till farmor och farfar. Ja. För de var rätt många syskon. De var väl fem, sex syskon. När de bodde på Åsegatan då, så tyckte han väl att när alla var utflugna att de skulle ha lite större utrymme att röra sig på. Mm. Så då fick de 75 kvadrat i alla fall. Ja, just det. Och för oss så tyckte vi att det var i minsta laget. Ja, så är det ju. Ja, i dagens läge så är 75 kvadrat inte så mycket. Ja, ja. Men sen i lägenheten under var ju redan utslagen. Det hade ju hon Fride, vad heter hon? Frykman. Frykman, ja, just det, fixat till. Och däremot, sen så var det en kille som bodde i den här lilla ettan, och han hade bägge de små ettorna med kokvrå. Jaha. Våningsplan 3 och 2. Och han var en sån här fixare, så han ordnade till de här lägenheterna och slog ut, vad ska vi säga, klädkammaren. Ja. Och gjorde toalett och dusch där, va. Och sen sålde han dem. Han gjorde det bara i vinstsyfte, vad jag förstår. Okej. Och så Kerstin Lundberg har ju exakt samma. Elisabeth. Och samma. Det däremot den översta lägenheten där, det var den första som slogs ihop av Nils Lindberg. Men jag tror nu är återförd. Ja, precis. Sen så delades den upp igen. Okay. Nisse Lindberg, han som ritade huset och var HSB:s chefsarkitekt, kan man väl säga. Va? Ja, han var med och ritade det här huset. Han var nog med. Wallander var väl själva? Ja, Wallander var. Ja, Nisse Lindberg var, enligt vad som är sagt, Sven Wallanders första medarbetare. Ja, just det. Och han sa att han har rättat portalen, sa han själv i varje fall. Ja, just det. Jo, men det är ju honom du har fått hjälp med och leta reda lite på målningarna här och sånt också. Ja, nog ja. Ja, hjälp och hjälp, men i alla fall han visste något. Han sa att de var förstörda, så jag brukar inte om att leta någonting. Alltså. Men i alla fall. Men var det för minnen av dina första minnen av huset här? Liksom, hur har de varit? Det var ju bara att farmor bjöd på mat. Nej, men på den tiden hade man ju ingen skollunch, vet du. Nej, okay, när vi gick i Katarina Rion. Ja. Utan man var tvungen. Vi hade ju hembiträde tills dess att min bror började skolan. Och tyckte föräldrarna att det var onödigt med hembiträde. Och då bodde vi på Bondegatan, så det är inte så långt. 44 i hörnet utan Nytorgs och Bondegatan. Ja, just det. Och nej, så någon särskild minnen av fastigheten i övrigt har jag nog inte. Ja. Och sen hade den här familjen, om man nu ska avslöja lite hemligheter, en faster som var folkskygg. Så varje gång jag kom upp så smet hon in i något av utrymmena. Hon försvann, henne har jag aldrig sett annat än ryggen på. Oj. Okay. Och det var många herrans år. Nej, men farmor tog hand om henne och skötte henne. Och den enda som vi har sett umgås med henne var nog kusin Putt, tror jag. Men så de var, det var farmor och farfar och den här fasten då.
Signe som hon hette, som okay. jag aldrig har sett annat än ryggen. Ja, men det är intressant det där. Att det nu har man en massa bokstavskombinationer på folk, men nu förut så var de, då kunde de vara ja, hur många som yttra sig på annat sätt, ja. Liksom. Bifåner eller en fråga. Ja, nej, hon var nog ingen fåne. Det, nej, men min far påstod att hon var den intelligentaste i släkten, men det hade hänt. Hon hade någon bokstavskombination, så ja, det är säkert. Ja, jag vet. Ja, det kan man spela. Och vi fortsatte aldrig att forska, varken min bror eller jag, på vad hennes problem var. Och nu är Kurt borta, så nu kan man inte fråga honom heller. Nej, just det. Så nu finns det ingen kvar. Men du, om du bara tar namnen på, vad heter din farfar och din farmor? Oj, de heter Andersson. Det står i min namnacka vad jag skrivit upp vad de heter. Jag träffar dem ju inte. Ja, farmor träffar jag, men det var ju farmor. Jag sa ju aldrig några namn. Men de heter Andersson. Och sen 1930 tog min far namnet Ganning. Så att, och då skulle han gifta sig. Och sen plockade delar av släkten till sig det här namnet. Var kom det ifrån? Det vet vi inte riktigt. Han lär ha gått upp på Patentverket och slagit i någon bok. Det påstås. Men det är ett väldigt bra internationellt. Jag menar i England, USA, när vi har varit där. Fast man får heta Gamling ibland också. Ja, och Galning. Ja, Galning. Jag som var lärare, ja. Kunde man ju kalla Galning. Just det, på. Så att det var mycket. Men namnet tror jag bara slogs upp av något, och så passade eller mina far rätt bra. Men farmor och farfar hette Andersson hela sitt liv. Men Kurt, kusinen som bodde här, tog namnet Ganning. Och sen hade jag en farbror som bodde borta på Bläcktornstigen och var gift och hade två barn, också kusiner, numera avlidna bägge. Tog också namnet Ganning. Så jaha. Att far gjorde en bra insats. Okej. Okay. Det är lite kul att köpa en lägenhet till sina föräldrar och så. Han bor själv aldrig där, va? Men sen går det bara vidare till sönerna då, så att säga. Från föräldrar till söner har han stått med. Det är ganska fantastiskt. Men vem bor i Abbes gamla lägenhet då? Ja, där bodde ju min dotter ett tag. Ja, det var länge sedan. För Kurt, Abbe och Gertrud, så dog Gertrud av någon anledning. Abbe överlevde henne, men han blev ju en sån här kringirrande historia här. Som polisen förde hem med jämna mellanrum. Ja, han hade ingen koll på var han var när han var ute och gick. Och sen... Man bodde högst upp i 14. Ja, ja. Och jag tror att... Jag vet inte om han dog där. Jag tror han har kommit in på ett hem, tror jag. Nej, han kom på ett hem. Han kom ett hem, ja. Jag tror också han kom in på ett hem. För då köpte min ena dotter den lägenheten. Ja. Och så gjorde kusin Kurt, som ju var byggare. Han gick byggnadsingenjörslinjen på... vad heter det? Tekniska gymnasiet borta på... Men folk berättar, de har sett Abbe när han var ute och delade ett post liksom då. De gubbarna satt liksom i bilen och körde. Och Abbe han studsade upp den som en gummibord ungefär liksom då, med posten till varje ställe som man skulle nå. Han stod där bak liksom och hoppade upp och ner. Han var väldigt sådär aktiv. Du har sett honom i aktion alltså? Ja, det var de som berättade om att de sett honom i aktion. Det var inte jag, men alltså... Han var ju väldigt känd här liksom på gården då när han spelade munspel och sådär. Jo. Av någon underlig anledning. Men jag vet bara att Björn hjälpte honom att tvätta. Min bror heter Björn. Alltså. Okay. Och han hjälpte Abbe att tvätta här nere. För Abbe hade ingen aning om hur man startar tvättmaskiner. Så att det hjälpte han till och kunde visa. Förmodligen gjorde faste Gertrud allt sånt där praktiskt basarbete, skulle jag tänka mig. Ja. Han hade följt två studsar runt på den här postbussen ja. Eller bilen. Då. Men nej, så att det finns mycket att säga om det där. Fick de bra barn? Nej, det var bara kusinen då. Ja, just det. Med den här mannen från Norsa. Ja, just det. Som tydligen blev alkoholist sen och sådär.
Hon tog alltid hand om barnen själv, var din farmor. Ja, det var farmor som tog hand. Ja. Men sen Abbe vet jag ingen, väldigt lite om. Jag vet att han och släkten, om man nu får vara lite rasistisk, han var jude nämligen. Men hans släktingar, Dinensons, lär ha plockat en massa silverljusstakar och sånt där. Påstod min kusin, jag vet inte. Okej. Okay. Men när han dog, för då skulle Kurre ha ärvt honom eftersom han var gift med hans mamma. Och ja. Det var enda barnet som fanns. Men tydligen kom släkten hit och plockade grejer. Vad jag bara har hört. Ja. Det är sådana där historier blir alltid i samband med dödsfall och sånt där. Alltså det är någon slags, även om det inte är sant, så skapas sådana historier i och med att saker och ting man inte har dåligt för. Och så börjar ryktena gå. Jag vet ingenting om sanningshalten. Men det var vad som ryktades i alla fall. Ja. Och sen försvann den här. Och så. När flyttades... Anna-Li hade nämligen ett hus i Tumba när vi gifte oss. Och då flyttade vi dit. Och sen bodde min bror här då. När du bodde här så kom din bror till mig och sa, du kan inte du ta hand om Claes, kan inte han kan flytta ut till dig så jag kan få tillbaka min lägenhet en stund för jag ska skilja mig. Det var så sätt som Claes flyttade ut till mig. Mm. Och den, på den vägen är Så vi bor här som inte skilsmässobarn. Men det var så vi fick tillbaka lägenheten. Ja, nej, sen så och eftersom han hade gift sig som första gamling så fick han lägenheten av min far. Alltså, han bodde här inte så länge. Men hur fick ni den liksom? Fick ni den bara liksom då eller? Nej. Eller fick ni köpa den? Jag tror att min far stod som ägare sen. Jag köpte den av min far. Okej. Okay. För någonting som jag inte kommer ihåg. Men det finns väl i annalerna antar jag. Och var tog din far vägen då? Nej, de bodde på Bondegatan. Han har aldrig bott här, vet du. Han har aldrig bott här, aldrig sitt liv bott här. Men han ägde lägenheten och på den tiden kunde man tydligen äga lägenheter utan att bo i dem. Ja, det var väl Ernst Ahlberg som bestämde det. Jag hade hjärtans att ha mamma och pappa boende. Det var länge för mamma och pappa. Ja, det var väl snyggt. Ja, tycker jag. Det är inte så många som har gjort, skulle jag tro. Det är Zlatan och några till. Zlatan och några till. Ja, jag såg hans hus i Malmö. Det var inte dåligt. Men nu är väl det sålt också. Ja, just det. Men hur var det för att flytta hit liksom då? Det var 80 någon gång du flyttade hit eller? 90. Ja, första gången du flyttade hit var vi 67. Ja, 67 kom jag första gången. Det var när min bror hade fått två barn. Då flyttade du hit. Och då köpte de, eller min far hjälpte dem med några hus i Spånga. Och då flyttade jag hit och kom hemifrån, för jag bodde hos mina föräldrar tills jag var 30 år. Men hur var det, hur var stämningen på gården då liksom? Var det annorlunda då än nu i alla fall, var inte det va? Du menar lägenheten? Stämningen här på gården eller så? Ja, det kan man nog säga, för då fanns det fortfarande, nu har det ju kommit tillbaka en massa barn här igen. Men ett tag så var inte det här, det var mest unga människor som snabbt skulle flytta hemifrån och köpte ettor och tvåor och sen så efter ett par år så hittade de någon partner och så flyttade de iväg härifrån. Det gick väldiga flyttplatser. Ja, och det var det några som fick barn och som sprang omkring på gården så fanns det en del äldre som talade om att de inte skulle gå på gräsmattan och sådär. Det kan jag mycket väl. Det är så var det när jag kom hit liksom. Det var ju små staket runt omkring. Ja, det var staket. Akta dig nu, sa de till barnen. Men här inne var det inte gräsmatta då? Nej, här var det ju gröps. Jag kommer ihåg att de som gjorde, när de var 50-årsfesten här, fick de som dammsuga sina fioler efter att de spelade här. Ja. Det var ett folkdanslag här då. Ja, så var det. Ja. Ja, nu har det gått 20 minuter så att nu tar slut på tiden här så att det. Jaha, men jag får tacka så mycket. Ja, det var så lite så. Hoppas det går att omvandla det hela till något skriftligt. Ja, du är ju journalist så du klarar ju så. Ja, jag får se.
Om inte annars finns dokumentationen kvar i alla fall på något sätt här. Ja, det får jag. Nu kan du veta hur du ska ställa frågor också. Men det är inte så lätt när man bara säger berätta.